Hej, jag heter Monica Björklund och jag bor här i denna trädgård tillsammans med min man i Kristvallabrunn i en före detta gammal brunnspark. Välkomna till min trädgård! I min trädgård har jag lagt tonvikten vid rosor och särskilt gammaldags rosor. Och det beror på att jag har varit med i ett projekt som heter POM, programmet för odlad mångfald, där vi inventerade gammaldags rosor. Rosen är ju en fantastisk blomma, den kallas för blommornas drottning. Och den har ju en sån otrolig variation. Det kan gälla färg, det kan gälla doft, det kan gälla utseende, storlek, höjd och så vidare. Man brukar dela in rosorna efter höjd till exempel i låga rabattrosor, buskrosor och klätterrosor. Rosor kan växa på olika sätt. De kan växa i en mer fristående grupp som en buske. De kan växa som en häck som vi ser här. Det här långsmala rosenlandet är också fyllt med lite andra sorters växter. Ofta låter jag tvååringar växa ihop med rosor. De fröar sig själva, till exempel då blåklockor eller prästkragar. Bergklint som jag har här. Det kan också vara nävor till exempel som jag ofta blandar. Jag blandar också ofta rosor med klematis. Den här buskrosen som jag har bakom mig kallas för bondrosen och är väldigt vanlig i Småland på gårdar och vid torp och på ödetomter. Den heter egentligen Alba Maxima. En annan gammaldags ros som man ofta hittar i miljöer kring gamla gårdar och torp har jag bakom mig här. Den heter Agata och den kallas för den rufsiga rosen. Rosorna blommar ju väldigt olika. Blommorna ser olika ut, men de blommar också vid olika tidpunkter. De flesta av de gammaldags rosorna är så kallade engångsblommande. De har en period när de blommar och ofta infaller det i slutet på juni och så blommar de in i juli mer eller mindre länge. Jag har en ros här som heter Madame Boll och som blommar inte bara en gång utan som även återblommar på hösten. Den här rosen har ett typiskt gammaldags utseende. Den är rosa, den är tät i blomman, kronbladen sitter tätt och den doftar underbart. En helt annorlunda ros är den här lilla som heter Sven. Den är modern, tillkommen på 2000-talet vid University of Minnesota. Den är inte lika tät. Den har en annan färgnyans och den doftar inte lika mycket som Madame Boll. Här har vi en vacker ros med en mycket stor blomma och tät. Den gruppen kallas för remontantrosor och fanns i slutet på 1800-talet. Just den här är funnen genom POM på Öland och det fanns på fyra olika orter som vi hittade den. Ja, de gammaldags rosorna på Öland som vi fann inom POM-projektet är lite annorlunda mot dem inom Småland. Och det är ju så att Öland har ett annorlunda klimat och en annorlunda jordmån. Här är ytterligare ett exempel på en ros funnen på Öland från Vannborga.
Här har jag en ros som är funnen väldigt lokalt här i Kristvalla. Jag fick den av en tant som hette Magda och kallade den för Magdas stora ros. Nu är den inlämnad till POM och den är funnen på några få ställen i Sverige. Och den kommer troligen att kallas Skällby stora. Här ser vi en gammaldags rosbuske, den heter Blush Damask, som sprider sig med hjälp av rotskott. Det vill säga det går ut rottrådar parallellt med marken och under jord och sen slår det upp nya skott på dem. Då kan man gräva upp de rotskotten försiktigt så att man får med så mycket som möjligt av rottrådarna. Och sedan kan man kruka dem och få en ny buskros. Så här kan det se ut. Här någonstans går då roten ut parallellt med marken. Och så lyfter man försiktigt så att man får med. Den kommer ifrån en annan. Och sen kan man hugga av. Och få med fina rötter. Då får man upp två stycken sticklingar här. Med de här fina luftrötterna på. Som är mest ömtåliga. Och de får absolut inte torka ut. Så om man befinner sig hos någon främmad person så sveper man in dem i fuktigt papper. Sen tar man hem dem och sätter dem i en kruka. Och då har man två nya buskrosor. Man kan också ta sticklingar av rosor för att föröka dem. Då tar man till exempel en sidogren som gärna ska ha knopp så att man vet att den är fertil. Om man river av den så blir det någonting som kallas för en klack där. Där kan det komma nya rötter. Men man kan också dela den här så att man klipper av toppen. Och man klipper av efter ett bladanlag. Man tar bort blad så att man bara har ett blad kvar, kanske till och med bara ett halvt blad. Och så sätter man den i en kruka så får den rötter som en vanlig stickling. Kanske med en plastpåse över då. Här blir det då en till med klacken på. Och man kan vara riktigt tuff så kan man klippa en till. Men vi säger att man har de här två sticklingarna. Då tar man helst en fyrkantig kruka med såjord. Sätter dem ut i hörnen av någon anledning så bildar de rötter bättre då. En plastpåse över och så sköter man den med lite fuktad jord, inte för blött förstås. För om det blir tunna vita rötter som slår ut här så är de väldigt känsliga. Sen kan man ha dem något år eller ett par år innan det blir en blomma. Därför är det inte så vanligt i den kommersiella världen att föröka rosor med sticklingar. Men det går bra och lycka till.